Välkomna till Resnapp och Italiens huvudstad Rom. Här kan du njuta av vackra kulturskatter, religiösa sevärdheter, den kända historiens vindslag eller bara njuta av atmosfären. I Rom bor cirka 2,8 miljoner människor och staden kallas för den eviga staden. Och egentligen räcker det med att bara sitta på en uteservering och äta god mat för att man ska trivas. Men det finns mycket annat också, så häng med! Det är väldigt mysigt på ett hål i väggen i Rom, och det finns mängder av hål i väggen. Så passa på att gå ut och äta någonstans. Så det är så här härliga män också. Så tycker man är väldigt vacker och så gör jag goda fasidios. Okej. Det är vacka flicka flicka. Vatikanstaten är en självständig stat trots att den ligger mitt i Rom. Man har ungefär 500 medborgare. Dess främsta funktion är att försäkra att den heliga stolen är oberoende av någon annan världsmakt. Den heliga stolen företräds av påven, kyrkans högsta ledare. Och på tal om påvar heter den nuvarande Benedictus den 16:e. Och han bor precis här uppe. Och Benedictus den 16:e är 85 år. Och trots sin ålder så valdes han in så sent som 2005. Och i Vatikanstaten ligger även Sankt Peterskyrkan. Och den nuvarande byggnaden började byggas på 1500-talet. Och arkitekt var ingen mindre än Michelangelo i nästan 20 år. Och därför kan man se hans konst på tak och väggar där inne. Det är något speciellt med italiensk glass och många undrar vad hemligheten är. Så passa på att njuta av en när du är i Rom. Och San Crispino är stans bästa glassställe och vinner ständigt i omröstningar. Det ligger precis i närheten av Fontana di Trevi. Det finns tusentals av fontäner i Rom, stora som små. Men den mest kända heter Fontana di Trevi och byggdes 1762. Trevi heter den för att tre gator sammanstrålade framför fontänen. Men vi svenskar förknippar den nog mest med vår berömda Anita Ekberg som tog sig bad i filmen La Dolce Vita. Undrar om jag kanske tar mig ett dopp. Nu sitter jag på spanska trappan som ligger mitt i centrala Rom. Det är en klassisk samlingsplats och ett av alla de härliga ställena att bara hänga på. Spanska trappan byggdes 1723 med hjälp av franska pengar faktiskt. Och nedanför ligger Piazza di Spagna och tillsammans med trappan så fungerar det som en stor utomhusteater. Vill du äta lunch på ett trendigt och modernt ställe så är San Marco att rekommendera. Och här kan du sitta utomhus. Och varför inte slå till med den klassiska italienska rätten pizza? Och det råder ett pizzakrig i Rom. En del gör dem tjocka, en del smala och en del mitt emellan. Men här på San Marco kan du få den precis som du vill. En självklar sevärdhet är den gamla amfiteatern Colosseum som fick sitt namn efter koloss. Förr i tiden kunde man ta del av striderna mellan vilda djur och gladiatorer. Om man säger att under invigningsåret så dödades 2000 gladiatorer och 9000 vilda djur. Upp till 87000 personer fick plats här inne, men idag är det mest ruiner kvar och mycket raserades under ett jordskalv. Då en hel del marmor forslades bort till bygget av Peterskyrkan och Fontana di Trevi. Men nog är Colosseum fortfarande en mäktig syn. Rom är centrum för Italiens forskning och utbildning. Och här ligger faktiskt Europas största universitet med 130 000 studenter. La Sapienza. I kvarteren nära Spanska trappan ligger otroligt bra shopping. Om du är ute efter dyra märkeskläder förstås. Ja, italiensk design har många namn. Prada, Gucci, Dolce & Gabbana, Armani och många fler. Och förutom alla kläder finns det mängder av skor. Skor, skor och åter skor. Jag står på Via Condotti som är världens mest exklusiva shoppinggata. Och dyraste såklart. Men förutom alla designkläder och skor är italienska delikatesser något att inhandla. Ostar, pasta, olivolja, parmaskinka. Inte minst alla goda viner.
Och på tal om vin tycker jag det blir dags för ett riktigt gott italienskt. Roscioli, som är matbutik och vinrestaurang i ett, har över 1500 märken i sin vinkällare. Och här är perfekt att bara komma hit och ta sig ett glas, gärna mellan 18 och 20 ungefär, för annars kan det vara jättesvårt att få bord. Missa inte Roscioli! En italiensk middag består av fyra rätter: antipasti, primo, secondo och dolce. Och den stora skillnaden är, förutom att det är två huvudrätter, att det tar mycket längre tid. Ett bra middagstips är Preluigi, som ligger på Piazza di Ricci. Och det här får man inte missa en varm sommarkväll, för de har en fantastiskt stor utomhusservering. Nu är det dags att lämna Rom för den här gången. Men jag kommer komma tillbaka snart, för visst är det en underbar stad.